Är då sannolikheten för A eller B samma sak som sannolikheten för, A eller, eller, sannolikheten för A plus sannolikheten för B? Och Då tittar vi på de tidigare uppgifterna när vi hade A eller B. Så där, och Den var 16 delar som vi kunde förenkla ner till 4 delar. Och sannolikheten för A plus sannolikheten för B. Den fick vi också till 16 delar som vi kunde förenkla till 4 delar. Så svar. Eftersom jag får samma resultat här så är det här samma sak. då Så vi får svaret Ja. Sannolikheterna är lika stora.